Remi på Bestronic ska nu göra den stora insatsen. Och det är att få ihop elektronik från en E55 årsmodell 2004 med teknik och praktiska lösningar från en 250S Merca från 1967. Remi, du har ju faktiskt... Hej Remi. Du sa ju det redan från början att man tyckte så här, för det tog ju mycket arbete med att få strålkastarna fram och funka. Och ni gjorde nya kontaktstycken. Men sen så tänkte man så här med bakljusen, det kan väl inte vara så svårt. Men du sa redan från början att det här är inte lätt. Ja, men det är därför att bilen hade LED-lampor. Och då är 2 kablar. Och det är 2 funktioner på en lampa. Och då är positionljus och bromsljus. Och värsta är att 05 man kan inte koda så mycket på styrenheten. Och att även om bilen har 14 volt om man laddar den. Själva LED-lampan får bara 11,5. Och man trycker på broms då lampa lyser starkare. Men det ändras inte så mycket till voltage på grund av det PWM-signal, det är pulser som styr LED. Så man kan inte, det är ganska svårt att använda den här typsignal för att styra någon relä. Eller något sånt. Då har vi det just att vi vill ha kvar de här gamla lamporna som förvisso är E-märkta, men det är liksom en gammal setup. Och hur många var det? Det var väl 8 sladdar till den gamla bilen? Ja, precis. Men hur har du löst det nu? Du pratade om någon SAM-enhet, eller vad var det? Hur löste ni det? Vi köpte en SAM-enhet från ett annat Mercedes, eller E-klass, men annat årsmodell. Som vi har faktiskt köpt 2 stycken. Och då gick att koda om dem. Och SAM-enheten, vad är den då? Är det den som ligger den här? Den som styr lamporna och massor av andra grejer. Det är som säkringsdosa och styrenheten. Och nu så är det klart, det funkar va? Ja, inte klart. Det är bara några 10-tals timmars arbete kvar, säger jag också. Ja men titta, blinkers. Men sen så var det några saker till. Det behövs ju då blinkers på framskärmarna och då så tipsade mig, jag köpte ett par små LED-grejer. Går det att få in i hela... Absolut, det är inte konstigt alls på grund av att de belastar inte mycket systemet, de drar ingenting. Så de ska kopplas ihop med framblinkers. Det låter topp. Och sen så vad var det mer? Jo, för nu då i och med att den här SAM-enheten funkar, då kommer det att gå att släcka alla felmeddelanden också så? Yes, det är våran mål. Ingen meddelande på skärmen och inga felkoder. Fantastiskt. Jag är spänd. Det ska bli jättespännande att se den här. Nu börjar det närma sig att jag kan köra den ute på vägen. Så det känns bra. Men sen så sa vi att liksom efter sommaren när det har varit semester så kommer tillbaka så att ni kan få göra er grej och göra allting så där snyggt som ni gör med allting. Så att för nu är det är ju provisoriskt nu, men det funkar. Men vi kommer att snygga till den lite grann i alla fall. Det måste vi. Ja, det är de sista skälvande timmarna innan Mercedesen ska till Dalarna för att först testa besiktigas färdigt och sen registreringsbesiktigas. Och det är ingenting bara när det gäller elektronik på bilar. Tack och lov så har vi Bestronic och Remi som har tagit hand om det här. Och bara de här senaste 3 dagarna så är det 3 stycken som har jobbat dygnet runt för att få ihop bilen. Och det är så här, ja men det är ju bara att. Nej, det är inte bara att. Nu ska ni få se vad Remi och killarna har hållit på med. Jag har ju fått rycka in på allting. Alltså alla vet ju att ni är bäst i världen eller i alla fall Europa på bilelektronik. Men nu har det blivit backspegelsfix också. Absolut. Kommer att montera backspeglar och vi har gjort en del faktiskt den här gången. Ska jag berätta? Ja, nu, jag kan gå ett varv bara och titta för att ni har hållit på egentligen i 3 dygn i sträck. Det är knappt att ni har åkt därifrån. Precis, det var långa kvällar men det är kul. Vi kunde inte sluta jobba. Här har vi då, alltså det här är det vanliga kylarpaketet till motorn. Men sen så är det då, bakom här kan man säga så sitter då en fläkt och en kylare. Ska se om man ser den här inne skymtar lite grann där. Ja. Och den är bara till intercooler. Och då sa du att den suger in
Ja, man behöver... Ja, men bilen behöver kallluft för att... man kan säga så. Det blir bättre prestanda om inte annat. För bättre prestanda, absolut. Och då tyckte vi att det är viktigt. Och nu funkar den hela tiden när man startar bilen. Sen vi kan bygga om någon sensor sen. Om man vill. Sen så... ja, måste ju visa... man måste ju ha vindrutesprut och ni som har följt bygget vet att bakom den här skärmen så sitter en stor tank för spola vätska. Det blev inte riktigt klart där med insläppet för att ska jag peka lite här och förklara. Det här är då kylsystemet för kompressorn. Där är kompressorn, här är kylsystemet så det är liksom glykol, kylarvätska. Här inne fyller man på spolarvätska. Hålet går in där, det går liksom inte att hälla in i vinkel här. Så då gjorde jag en liten utryckning till ett delvaruhus som är öppet på helgerna. Det blev en bit kylarslang med en universal tanklock och nu är det påfyllt. Vad säger ni? Vi kan ha en omröstning. Tycker ni att det här ska vara en permanent lösning eller ej? Remi, du skäms lite över det där faktiskt. Men det är jag som har gjort det. Så att, nu sitter den där i alla fall. Ja, det funkar. Ja. Men kan vi slå på tändningen så vi får se på lyserna? Det är så snyggt när det lyser. Just det, och kolla här också. På de här originalbackspeglarna. Ja, kolla. Blinkers och skyltbelysning och positionsljus och bromsljus. Ja, grymt snyggt. Allt funkar. Jag måste ju kolla fram också. Nu måste vi se på de här små fina LED-historierna. Kan vi få lite blink? Ja, men ni ser ju. Ja, hur snyggt som helst. Alltså det känns ju som det är en riktig bil nu. På något sätt. Absolut, det är riktigt. Ja, och sen dessutom så har ni monterat vindrutetorkarna och fått dem att funka. Ja, vänta. Helljus. Det är snyggt. Kolla. Ja, det är så att det skulle få vara tänt hela tiden egentligen bara för att det är så snyggt. Oh. Och ljus. Och det, vänta. Vad var det med? Det var blinkers. Just det. Så det här är... I backspeglarna, ja. För de finns inte. Nej, de finns inte längre. Och så att undvika felkoden och meddelande. Vi har monterat flera motstånd. Sen var det där med höjdjusteringen då. Centrallås som funkar nu. Ja, just det. Men vi hade några saker till. Vi har fått USB här inne. För så här kommer det se ut under sommaren. Men nu har vi el där. Ja. Ska jag flytta på mig? Förlåt. Så kommer jag runt. Så att nu har jag... Och ratten är funktionsduglig. Bra. Nu så. Jag kommer att använda den en hel del. Det känner jag på mig. Snyggt. Ja, men då ska bara dörrsidor på och sådär. Och sen så kan vi kanske starta och se vad som händer. Absolut. Ja, nu är det dags. Provstart med det mesta av elen fixat. Efter monsterarbete av Remi och hans gäng. Nu får vi se hur det här går. Alltså, fuck. Ja, hörni. Då är det dags. Första provet. I med driven. Alltså, ja.
Tailgate open står det. Jag har inte stängt bakluckan ordentligt. Vi får se. Alltså förlåt om jag är som ett barn, men det här är... Det här är väldigt, väldigt kul. Det börjar låta lite om kompressorn då, ja, men det är ju bra att den funkar. Jag tycker det här är jättekul. Restraint system, ja, det är lite fel med det. Det fixar ju Remi såklart. Nu kör vi tillbaka lite parkerar så får vi se om vi kan få upp den lite grann. För att den behöver nog höjas lite grann faktiskt. Nu ska vi se. Sådär. Fortsätter att kämpa, men nu har vi fixat, det var det här, vi skulle ställa in höjden på luftfjädringen och det var inte datorgrej egentligen utan en mekanisk fråga. Precis. Vi har justerat själva, om man kan säga, nivågivarens armen eller? Ja. Och det gick inte att justera så mycket så vi kan skära den. Nu så har vi faktiskt jag är jättenöjd med stansen. Det är verkligen så nära original 67 som det går att komma. Och nu är det ordning på sammenheten med bakljusen och alltihopa. Och det blir, man kommer att se om det är en lampa som går sönder och allting. Precis, det kommer att funka indikering som indikerar om typ bromsljus går sönder eller något sånt. Kommer du som original. Ja, det närmar sig, men det har varit några timmar nu. Ja, absolut. Det är sönder. Är det bra eller inte med höjden? Vad tycker du? Nej, jag tycker det är perfekt. Alltså både fram och bak. Jag vill ju att den ska se ut som en originalbil. Och den originalbilen den satt så här. Perfekt. Tack så mycket.